kanske är kär. Nej, men den här gången känns det helt annorlunda. Göran. Ja, vi träffades på internet. Vi tänker precis likadant. Nej, jag har ingen aning om hur han ser ut. Men jag håller på att ladda ner en bild från hans hemsida. Det är tid det tar. Gud, ska du se hans ögon? Vi ska ses ikväll. Typ nu? Tror du om jeans då? Han ser ut som en jättesnygg Kevin Costner. Jag ringer imorgon och berättar allt. Okej, hej.